Ja, trampetten kan man ju säga att det är en fördel för mig, eftersom jag har hoppat på det innan. Så jag hoppas gärna på ett långt avstånd där från trampetten till nästa hinder. Så några kan trilla ner där kanske. Ja, det här är en kille med självförtroende, Mårten. Halka till lite där. Du får gå illa direkt. Ja. Har man ju lärt sig att det gäller att vara ganska ödmjuk innan i snacket innan, annars kan det gå helt åt pipan. Okej, ridå nu då. Bra greppa. Ja. Och han fick tag i den. Han gjorde lite snurr. Nu måste han nog fokusera lite mer. Det är paddlarna på gång här. Daniel Pansar, två, tre. Han älgar över den där och känner på svikten. Det kan vara klokt så han hittar sweet spotten i trampolinen. Va? Exakt. Ska upp och så över till nätet. Ja, stensäkert. Ja, väldigt fint hoppar. Ja, han är ju gymnast i grunden den här killen, så att det är klart att han har en bra träff på trampolinen. Det borde han göra i alla fall. Ja, men det är mycket nerver här. Ja, det har man ju sett redan. Han ser spänd ut, Mårten. Då är det ringgången då, vad gäller här? Ja, det gäller att hitta pendeln med benen, ha 90 grader i armbågslederna så att armarna följer med. Och det här ser mycket bra ut. Ja, Daniel Pansar går som en stridsvagn. Han smög sig lite grann genom kvalet, men här visar det sig att han faktiskt är en toppenkandidat. Det här är bra. Mycket rytmiskt. Nej, ja, där trasslar det till sig lite grann. Han har den sista svingen i kroppen. Ja. Oj, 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 oj. Och nu är det väggen då. Han kommer direkt, han kommer direkt. Nej! Han går rakt in i väggen, han måste upp. Man måste ta blicken uppåt, va? Ja. Och det gör han bättre där. Han klarar av väggen och då är han framme. Där de, ska vi säga, riktiga svårigheterna börjar. Ja. Laxtrappan. Ja, här gäller det att ta sig upp till femte etagen. 4,5 kan räcka. Sen kommer de fallande ramarna. Ja, de tiltar, så det gäller verkligen att vara med på tilten och se till att man har pulver i liperna. Och när han väl tagit sig över dit så är det upp för skorstenen att trycka på knappen. Men först laxtrappan alltså. Häver pendeln bra här. Han vill inte hänga här för länge. Två. Tre. Fyra. Några nu. Ja, en till. Nej. Några. Där kommer han. Han lömskar dem där när de faller ner. Precis när han går över och tyngdpunkten förflyttas till andra sidan. Ja. Nej, jobbig. Omställningen här. Måste han få in en pendel för att kunna sträcka sig över. Och nu svider det i armar och det svider i händer. Och här kommer han. Ja, fint. Och det blir lite halt också på när man är svettig. Daniel Pansar på väg att överraska ordentligt här. Ja, ja. På säker mark. Men nu är han trött, Mårten. Nu är han trött. Ja, det här är jobbigt. Det kan se enkelt ut, men det är otroligt jobbigt. Han passar på att ta sig en liten pustare fram mot skorstenen. Han ska trycka sig upp 6 meter rakt upp. Här kommer han. Ja, det gäller ett bra grepp här. Utfallsstil. Han bytte teknik där, va? Ja, men han ser trött ut. Han ser väldigt trött ut. 4 meter nu. Han ser otroligt trött ut. Oj, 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 oj. Han sjunker ihop. Han sjunker ihop. Klarar han det här, Mårten? Ja, det ser jobbigt ut. Nej, det är lite kvar. Det är 1 meter kvar. Upp med dig. Upp med dig. Sista biten. Tryck ifrån. Ja, du får inte släppa den. Jag såg ju på honom. Åh, vad nesligt. Han hade kanske en halv meter kvar innan han var klar med skorstenen. Men han orkade helt enkelt inte. Du såg han sjönk ihop mer och mer. Benen bar inte. Ja, det här får inte hända. Men det gör det tyvärr.